haben dann Ballonen vor. Bra fart! Det mest spännande blir om det faktiskt skulle bli dag igen och så såhär lösa skruvstäv. Ja. Fart! Det är droppen. Jo. Mer droppa. Ska jag vända upp och ner? Oj, oj, oj.
hur det funkar på ett annat sätt.
luft, får vi luft. Det var bra med varmtång där. Oj! Oj! Det är inte många fortfarande i.